Då ska vi jobba lite med läsförståelse och du har ju fått ett arbetsblad där det är en text på ena sidan och lite frågor på andra sidan. Jag vill att du under tiden som jag kommer att läsa det här följer med i texten, följer med det jag läser och sen kommer vi att ta frågorna sen efteråt. Lycka till! Julmat i några nordiska länder. Här till vänster ser du en bild på en finsk jultårta som är fylld med plommonmarmelad. Och till höger ser du svenskt ris à la Malta. Julmat i Sverige. I Sverige äter vi rätter som skinka, saltrulle, revbensspjäll, bruna bönor, brunkål, röd kål, sillsallad, rödbetssallad, köttbullar, prinskorv, Janssons frestelse, surkålssoppa, inlagd sill, lutfisk, risgrynsgröt, ris à la Malta och mycket annat. Just ris à la Malta tror man kommer från det danska ordet ris à la mande, vilket danskarna i sin tur lånade från den franska rätten, ris à la mande. Så ris à la Malta, ris à la Malta, har inget med ön Malta att göra. Danmark. I Danmark har fläskestek, anka eller gås ungefär samma betydelse som julskinkan har i Sverige. Man äter brunade kartoffler, alltså vanlig potatis och brunsås till köttet. Brunade kartoffler är små potatisar som har karamelliserats i socker och smör. Till efterrätt äter man ris à la mande med varm körsbärssås. På juldagen äter man julefrukost, vilket är en frukost med som fungerar ungefär som det svenska julbordet. Det vill säga att det finns massor av saker att välja mellan. Och man äter det man tycker om. Finland. I Finland äter man olika sorters lådor. Vilket är ett annat ord för puddingar. Det finns exempelvis morotslåda, kålrotslåda, leverlåda och mältad potatislåda. Till dessa lådor äter man till exempel jullimpa, skinka, kalkon, hemost och svampsallad. Till efterrätt äter man gärna pepparkakor och olika jultårtor. Nu vänder du på ditt blad. Och så är det lite frågor på andra sidan som ser ut så här. Frågor till julmat i några nordiska länder. Och du kommer att få läsa igenom de här frågorna själv och försöka svara på dem så gott du kan. Och du får gärna gå tillbaks till texten och kolla i det papper om du känner dig osäker. Pausa filmen en stund och jobba med det. Sen sätter du på filmen. Nu kommer du att få en skrivuppgift och den kommer att gå till så här. Du ska skriva en berättelse. Mattias ger dig en lapp med en början på en berättelse. Några meningar om hur berättelsen börjar. Din uppgift är att skriva fortsättningen på berättelsen och det ska du göra i Word på din dator. Lycka till! Bra jobbat!